Men nu ska jag hämta paketet och sen så ska jag överraska Lukas. Idag ska jag överraska brorsan. Jag ska köpa en present till min bror och till mig själv. Vi ska tagga till Västerås, jag och Edvin. Tja vloggen! Men vi ska röra oss mot Västerås. Och är du ny, glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att följa mina sociala medier för att... jag vet... Nej, jag tänker inte säga någonting nu. Men det har med Snapchat att göra. Men jag vet inte om det är klart eller inte. När ni ser det, så jag tänker inte säga. Men vi rör oss mot Västerås. Edvin, du ska väl också köpa någonting? Fotbollsskor? Sen vet jag fan inte. Jag ska kolla på en klocka jag med. Men jag har inte bestämt mig riktigt. Nej, och jag ska också kolla på en klocka till mig som jag sa. Och sen ska vi köpa alkohol. Edvin ska ha poolparty nästa fredag. Ni är bjudna om ni vill. Nej, men Edvin ska ha poolparty. Så vi ska köpa lite alkohol till det. Vi är ju 20 båda två, så det, vi får det. Vi rullar mot Västerås och sen ser vi vad dagen har att ge oss. Jag har ingen aning vad som händer. Jag ska gymma ikväll, jag kanske tar med på det också. Det beror på om jag får med mig någon som kan filma. Ja, så ligger till. Vi är inne på Erikslund. Vad vi gör här, det vet jag inte. Det var Edvin som ville. Kolla lite. Edvin bara, vi går in och kollar lite. Så vi ska kolla lite här. Jag har ingen aning vad vi ska göra. Jag ska inte ha någonting. Jag ska spara pengar. Klockan Lukas får, den kommer kosta tillräckligt. Så vi går runt och kollar, jag har ingen aning vad som händer. Edvin, han... Det är Edvin som styr och ställer. Det är han som vill hit, så det är upp till dig vad vi gör. Vi är väl in på Junets. Nej, inte Junets. Jo, det har jag inte sagt kanske i någon video. Edvin har ju startat tuben. Jajamän! Eller det har jag väl sagt. Jag så gå in och checka Edvin, jag kommer länka under beskrivningen. Han har börjat. Men jag tror, det borde jag sagt. När kommer den här videon upp? Ja, så snart som möjligt. Nej, men gå in och kolla på Edvin. Han har börjat vlogga lite och sånt och jag är med i mycket videos. Så det är skitkul. Det var Edvin som ville in. Vi var inne på Kennedy i 5 sekunder. Han bara, nu drar vi. Det där är precis. Den tar ju fan i till och med. Det vet man vad man har bilen. Vad var tanken? Berätta nu. Vad var tanken med att gå in här? Jag tänkte såhär, någon dag i mitt liv ska gå. Massa steg. Då är det bra att typ börja träna. Jaha. Någon gång i ditt liv ska du gå massa steg. Ja. När, hur, var, hur många? Ingen vet. Jag skiter i det. Förhoppningsvis nu så ska Edvin köpa någonting. Alltså egentligen fattar jag inte varför jag vloggar. För det är bara du som gör content. Eddie fixar content. Jag bara går med. Nej, det kollar fotbollsskor. Det var dåligt med rea här. Jag skulle kolla reabordet, men det är inte så... Det är bara skit här. Ja, fast inte så mycket. Nej. Får se vad som händer, jag vet inte. Man får dra tala och köpa en pitsport istället. Ja, vi har ju hemma. Ska vi gå igen då, eller? Vi går över till Mediamarkt, det ligger precis mitt emot. Nej, men vi går in och kollar. Vi ska kolla på Apple Watch först och främst. Jag vill ha en som räknar stegen. Slipper man nå telefon i fickan hela tiden. Speciellt när man spelar paddel och sånt. Att få in stegen. Och gå långt. Ja, det är bara, ja, om man ska gå långt av någon anledning. Varför skulle man nu det? Då vill man också ha. Exakt, då vill man också ha. Men nu får vi inte filma här inne så nu. Nej, de sa vi till förra gången också. Ja, så nu är jalla jep. Jalla jep. Var det någon klocka eller? Nej, jag är osäker på vilken modell jag vill ha. Men, nu kommer vi till det roliga med dagen. Nej, men vi ska in på systemet nu. Det här är fan det roligaste med dagen. Jag har varit på systemet två gånger har jag varit i Sala sen jag fyllde 20. Jag har typ varit 20 över en månad nu, så det är inte så mycket. Två gånger, det är väl lagom. Nu ska vi in på i Västerås här. Det är säkert större utbud. Jag har aldrig varit i systemet i Västerås, så ja, det ska bli kul. Det här då, då är vi klara. Jag vågar inte filma inne, jag vet inte varför. Jag tror inte, jag vet inte om man får det eller. Vi kör lite halt. Den här hittade jag, även om den här finns i Sala där vi bor, ingen aning vad det är. Limon Seyo, för det är spanska gissar jag. Så Limon Seyo Capri. Ingen aning vad det är, vi ska testa den. Den ser ut som håller typ lemon. Ja. Vad heter citronjuice? Vad var det procent? 30. Och Edvin har ju poolparty som jag sa, och han sa att man inte får ta med sig glas dit, för det är så här poolområde och sånt. Tappar man glas och det går sönder, då är det för jävligt. Så man köpt såna här briska plast. Så de kan man ha med, de går inte sönder och massa... burkar, jag bara plockar på med massa skit som jag inte ens vet finns i Sala. Det här finns inte i Sala tror jag. Och inte den här heller, den här ska bli kul att testa. Sid finns, och till alla killar som tittar. Jag kan inte dricka öl. Det får ni bara acceptera. Det går inte. Och verkar inte Edvin heller kunna. Edvin köper ett flak Sid. Och kan dricka cider bara jävligt mycket godare. Ja, alltså öl, jag har aldrig fastnat för öl. Jag kommer nog aldrig göra det heller. Men den här ska bli kul att testa. Jag har ju massa grejer hemma. Jag kan visa när jag kommer hem också. Jag har köpt, förra veckan köpte hemma. Jag har inte rört det än, jag har bara köpt för att hemma. Ska testa blanda massa drinkar. Det kan fan bli kul igen, vi kan ju kolla på YouTube och sånt innan festen hos dig. Ja,
Låter, jag kan vara bartender. Ja, men hur man blandar du vet, riktigt goda drinkar, det är kul. Det finns en kille, han heter typ Tipsy Bartender och sånt. Ja. Han gör videos på Facebook och allting, jag fan kollar på honom ett år. Alltså hans drinkar som jag är sjuka. Men kan man inte bara kolla, söka på typ drinkar med den här? Och så men kommer du måste köpa så här grejer på ICA, det finns ju hur mycket som helst. Ja, du vet redan att jag kan. Lukas fixar bartender. Nu ska vi till Donken och jag ska utmana er med en tävling. Och vinnaren som klarar det kommer vinna 500 spänn. Djur. Jag lovar. Du kan vinna 500 spänn. 500? Det är precis det du nyss köpte för typ. Kan få en gratis runda. Ja. Ja. Vad är det för tävling du säger när vi kommer till Donken? Jag säger när vi kommer till Donken. Ja, vi ska till Donken. Ni ska äta. Då har jag en utmaning. Men vi kan äta i bilen va? Jag tycker fan inte det är något pinsamt alltså. Nej, nej. Men vi kan äta i bilen va? Ja. Ja, du behöver inte. Ja, bra. Då ses vi i Donken. Ska jag utmana grabbarna på challenge. Och grabbar, ni ska beställa varsin cheeseburger var. Utöver eran mat. Den som äter upp cheeseburgaren först får 500. Jag tror Lukas vinner, faktiskt. Edwin är fan ingen bra på att äta. Men du kan skrälla. Utan att fuska nu, kommentera vem ni tror. Som sagt, jag tror Lukas kommer vinna. Jag tror han kommer äta snabbare än Edwin. Kommentera vad ni tror. Om man vinner det här så går ni in och följer mig på YouTube. Det får ni med göra ändå. Förlorar du får de gå in och tröstfölja dig. Klara, färdiga, kör! Lukas har tuggat på bra. Edwin också, han köttar på, han är på melong. Och kör lite olika taktiker. Lukas han tar större tugg och Edwin tar mindre små. Det går bra för Edwin skulle jag säga. Det är jämnt. Lukas leder. Och Edwin vinner! Edwin sänker! Du ledde ju stort! Du hade hela käften hur länge som helst, medan han hade typ halva kvar. Nu shit, varför tog jag hela käften för? Jag vet inte hur lång tid det tog, jag glömde paustiden. Det var jobbigt att tugga. Och sen ska du börja sitta där och garva, jag garvar i 5 sekunder. Snyggt, är det? Är det? Vänta, det kommer en geting! Men skit i den! Ja. 500 spänn! Tack! Vad ska jag för pengarna? Köpa Apple Watch. Mm. Jävlar, geting, jävlar! Han är på mig! Tja, jag pratar lite tyst nu för Lukas sitter uppe och spelar. Jag vet inte om han hör mig, han kanske inte hör mig men jag pratar tyst ändå. Som ni märkte igår köpte jag ingen klocka till Lukas som jag sa att jag skulle göra. För det, liksom, det var ju meningen med gårdagen att jag skulle överraska han. Men det fanns ingen klocka. Och jag sa ingenting till han. Eller jag tror jag sa när jag inte filmade typ, men du får inget. Jag tänkte köpa en men det blev inget. Men det han inte vet att jag har redan beställt den. Och den har kommit idag, det är en annan dag idag. Jag är nyfadad som ni ser. Gå in och likea min bild på Instagram eller upp en bild på Instagram när jag, på nya frippan. Jag ska åka ut och hämta klockan nu. Det är en Apple Watch 3-serie med cellular. Det betyder att den är som en telefon typ. Den kostar en del, men jag hoppas att han blir nöjd med den. Så jag ska gå och hämta den nu, han har ingen aning. Och sen ska jag gå upp och överraska han och ge den till honom, så får vi se vad han säger. Så jag ska gå och hämta den nu och sen så får ni se alldeles strax när jag överraskar han, så får vi se hur det blir. Men glöm inte att tumma upp och prenumerera på kanalen samt kommentera vad ni tycker jag ska. Som jag sagt tidigare, jag vill ge iväg mer. Jag vill ge iväg mer till er också, till er som tittar liksom. Så kommentera bara massa idéer typ vad jag ska göra och kunna ge iväg eller så här, överraska följare eller allt möjligt liksom. För jag vill verkligen göra det, jag vill det. Men nu ska jag hämta paketet och sen så ska jag överraska Lukas. Okej, okay, sådär. Nu kommer, eller jag var hämtar den. Fan vad enkel öppning. Okej, okay, då ska vi se. Fint inslagen. Apple Watch Series 3. Okej, okay, då går vi upp med den till brorsan. Så får vi se vad han säger. Är det porre eller brorsan? Svär! Jag har en present här för dig. Djurigt, jag kan inte ta emot den nu. Vadå kan inte ta emot det? Det här är viktigt! Kan du Luka! Det är första... Annars tar jag den här. Det är första game... Oh. Det är första game och jag vet inte hur länge. Okej, okay, det här har varit sämst och nu får ni bli skittjuriga. Det här har varit skitdåligt. Det skulle vara meningen att det skulle vara ett prank på er. För att jag köpte den här klockan till mig. Men Lukas var ju orkad inte ens bry sig. Det var meningen att han skulle reagera. Sen skulle jag säga sen i slutet att det var ett prank. Men det här är på riktigt nu. Nu får ni lyssna. Förlåt. Men det här är på riktigt. Att jag vill börja ge iväg saker på riktigt. Alltså inte det här till brorsan. Utan alltså, jag vill ge saker till Lukas på riktigt också. Så ni får kommentera. För det här var ett prank på er. Jag köpte den här till mig själv. Jag ville ha en klocka, en Apple Watch som räknar steg.
Jag vet att telefonen räknar steg, men inte på samma sätt, för klockan kan man på sig hela tiden. Men jag kan ha boxarna ändå, så får ni titta. Men som sagt, jag vill ge iväg saker på riktigt. Så att jag tycker gärna att ni ska få kommentera vad och så vidare. Så jag kan göra det, för jag vill verkligen göra det nu. Okej, man får med ett extra band till klockan alltså. Men det här kommer bli nice. Den här kommer behövas. Varför jag kommer behöva den här klockan också, så jag räknar steg. Ja, det har jag nästan typ sagt nu varför. Det får ju ni lista ut själva. Men jag kommer behöva den. Men så säger jag inte. Ni kommer få se i nästa video. Glöm inte att kommentera vad jag skrev iväg till folk. Och likea den här videon och prenumerera på kanalen. Så kommer det bra content framöver. Tack så mycket för stöd jag har fått på senaste på den nya kanalen. Och jag älskar er. Det gör jag, va? Fan. Jag brukar inte säga att jag älskar er. Men det gör jag. Ta hand om er, så ses vi i nästa video. Heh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